tuffare spel direkt i den här matchen. Där så upp lite tempo där. Owen Collins är det som skickar det till Sidwick. Westlund spark. Kan Hammarby sätta lite tryck på högerkanten här nu då? Det är Owen Collins. Straff där för Hammarby också. Gult kort för spelare nummer 2 i Göteborg, Anton Kuseletko. Framförallt i de typen av lägen, just i kontakten som kommer ett gult kort. Ofta när det är farligt spel inblandat så är det då som de har delats ut här i Norrköping på bollspelare mer specifikt. Göteborg klunga innanför egen 22. Stoffer Andreasson är det som sätter in den här bollen för Göteborg. Får ut den snabbt där, men tappas framåt istället, så då blir det Hammarby slunga. Kan det vara ungefär 8 meter kvar till försökslinjen därifrån. Insättningen från Owen Collins, väljer att ta själv, går ut på högerkanten. Och vi har matchens första försök. Charles Martin som gjorde det där försöket. Eller var det nummer 10? 10 Shane Lanigan är det som gör försöket. Straff för Göteborg där. Så är det Göteborg som går mot sitt första försök, en kvittering här då. Det såg ut som att det var nummer 15, Daniel Thorpe. Så är det Danny Oldham som kom ta hand om den här målsparken. Och den sätter han också, upp på 13 poäng då, Danny Oldham. Som har gjort 13 poäng hittills då i den här turneringen. Göteborg upp i ledning med det där försöket och målspark. Nu är vi närmare oss 2 minuter kvar av den första halvleken här. Plate semi nummer 2. Vinnaren här går alltså vidare till matchen om femte plats. Hector Lundell är som tar in bollen i kontakt där. Hammarby som hungrar efter att få ut den där. En sämre passning, men i Göteborg når den där i varje fall. Andreasson får ut den. Hector Lundell.
Skelettgård som blir tacklad. Andreasson. Det är bra från hållet där från Javier Morin. Så är det Andreasson som lugnt och sansat kan ta sig mot försöksområdet och lägga ner Göteborgs andra försök. Utökad letning till 12-5. Danny Oldham som kommer ta om den här. Det är också, det står för Andreassons första försök i den här turneringen. Målspark som inte sitter, så fortsatt 12-5 för Göteborg här. Lite byte av boll. Boll går ut mot Oseledko. Nu var det inte den där. En liten kamp där med Kristoffer Sidwick. Straff för Göteborg som blir tillbaka visade till rätt plats från Julian Bevan. Straffen här är för dykning in i racken. Och nytt försök. Bra fart där från spelare nummer 22, Danny Oldham. Han som har på. Såg lite misstänksamt ut, men när han skulle lägga ner bollen där, men får ändå försöket från Julian Bevan. 17-5. Siffrorna på ryggen, nummer 22 i det laget, Danny Oldham. För er som är nyskiftomna tittare, så har vi andra halvlek att njuta av här i den andra plate-semifinalen mellan Hammarby i grönvitt och Göteborg i blått. Och ledning för Göteborg med 17-5 efter den första halvleken när Oskar Boström sätter fart. Oseledko. Hector Lundell väljer att ta upp den här. Suga in motståndet, gör han ju riktigt bra, för det blir ytor här för Danny Oldham. Och en bakom ryggen. Så har vi en straff för Hammarby istället för obstruktion från Göteborg. Sidwick väljer att gå runt sina långa kliv. Sättning. Så är det frispark för Hammarby. Får 10 extra meter också när Göteborg slarvar med och förstör möjligheterna för Hammarby att ta en snabb. Owen Collins var det som tog in den i kontakt där. Slarvar tappa framåt för Hammarby. Och det var väl Shane Lannigan som gjorde det. Mm.
istället gör vi om det där till en straff där två Oseletko som är offside. Owen Collins. Det blir ett väldigt tajt Hammarby-anfall. Sju spelare på en yta på ungefär 10-15 meter bara. Martin som får ut den. Det är Pontus Westlunds back som tar in den där. Det är som är Trigo då. Collins. Och ny straff för Hammarby. Offside. Snabbt tagen. Och kan ändå lägga ner den här bollen för ett försök. När vi har drygt 4 minuter kvar så reducering till 17-10. Fortsatt ledning med 7 poäng för Göteborg. Se om det kommer tajtas till lite på den här sparken då. Bra riktning, men för kort fortfarande 17-10. Göteborgs favör. Spark ju då direkt ut, så frispark för Göteborg. Hector Lundell. Utan där till 15 gånger Torp. Och sen är ju straff för Hammarby. Mycket slarv från Göteborgs sida här. Det på sig onödigt många straffar. Churro som tar in den där i kontakt. Collins ut till Sidwick. Mot Cherry går då till vänster som har bollen där. Så han går hela vägen. Tacklas där. Lite slarvig i spelet efter kontakt, men Hammarby får ändå ut bollen. Går tillbaka ut mot vänster. Så är Collins. Har inte riktigt haft de bästa mottagningarna i den här matchen. Framåt för Hammarby. Hector Lundell och Seledko. För de sätter lite fart här då. Lång passning ut mot Peters. Och det är brorsan Arvid. Så Arvid går hela vägen. Arvid Peters. Vi såg alltså brorsan Axel i Erikslund i matchen tidigare. För er som kollar då. Det är alltså brorsan Arvid som gör sitt 10:e poäng för den här turneringen. Andra försöket. Morin som sätter den där. Så på 24-10 för Göteborg. Under minuten kvar utav den här playoff-semifinalen. Göteborg är starkt förarsäte här då, alltså att spela om femte plats. När de då kommer ställas mot Erikslund. I så fall då mot Lugi. Den matchen mellan Erikslund och Lugi slutar alltså 33-14 till Erikslund. Första matchen för dagen. Sidwick. Bra tackling där från Oseletko.
Så blir det lite lite småbrottning i det egna laget med Malan, Oseledko och var väl åttan, Jonny Otter. Men ur som haver, 24-10 vinst för Göteborg.